Jävlar kör vi. Kevin pullar. Bra range är det. Ja, så han har sinnessjuk range. Nu vet man. Yeah. Jag kommer ihåg DPS bakifrån när man ska styra. Man måste komma dit då. Ja, men gå vänster. Vänster. Ni måste gå snävt vänster också. Bra. Jag känner fiske runt allt nu. Ja, precis. Det är bara sluta det bästa höger, snälla. Den som gör det. Fast, ni får räkna med att han stannar så går han mig jättemycket i sidan efteråt liksom. Jo, men det går lätt att fixa. Så rätt upp på honom nu. Han ska gå rakt på. Jukka, spark. Vänner med kultur. Du, höger ben. Spark. Bra. Jag ska gå åt höger den här gången. Nej, sväng vänster. Det är bara två healers. Gör det bästa av dem. Sväng vänster, hårt. Oh fuck, det var inte. Försöker. Varför det? Han svänger med. Han har ju gissat det. Se var han sitter också. Ja, det är rätt lugnt. Inte för mycket nu, rätt upp på någon match. Nu har man inte DPSar de här tillräckligt. Man får charta. Nu är för mycket DPSar andra igen. Nu har du fragment, mer av er. Han har ju sett den. Han måste ju på höger. Det är inte en vulkan där till höger. Där kommer en spark, plockar upp den. Den måste ut ur raiden. Jo, jag vet. Du får gärna skrika till, för jag ser inte i maximum att jag har mycket på skärmen samtidigt. Ja, det är bästa vänster nu. Men inte kommer. Det var så good liksom. Frank, på spark. Spark också. Spark måste ni mycket. Är det super? Ja, spark är också super. Den är på 400k. Går över till halsen, den kommer ticka ner i ett par sekunder. Så går ner det. Drag på. Sväng vänster nu. Mycket left. Bra. Var det bättre nu än förra raiden eller? Skit va? Det var sån poll nu som sabbar. De är ju nörf, jag tycker du test med. Ja, alltså, vad är damage? De har ju tagit bort den här... Nej, de har inte gjort det ännu. Nej, 5% har de inte. Väldigt mycket vänster, väldigt mycket vänster. Men ni har en spark uppe nu. Vad som ni vet? Jo, jag vet. Jag tror det är en sportkällare om det var. Jag vet att du vet, men jag tänkte att resten av världen vet. En hit är det där. Ja, tack för att du hjälpte mig att se till. Jo. Kom ihåg att klicka på lightwellen ifall det behövs. Ja. Ser jag ingen jävla lightwell? Mitten. Där. Mitt i bossen. Två hitet uppe just nu. Så. Ja, mycket vänster. Nej, ja, gå rakt fram först. Sen pumpa vänster. Ja, nu missar han nästan vulkanen där. Ja, han missar den. Nej då. Nej. Han kommer ta den ifall du fortsätter nuka där. Mer på vänster nu. Den han menar. Han menar du den andra som inte vakt till? Ja. Han kommer göra mer damage bara ifall han tar den som är inaktiv. Okay. Ja, försöker vi rätta ut den. Det finns en mer... Spark uppe. Yes. Vart vill ni ha den då? Vill ni ha den på den aktiva? Jag behöver grip. Ja, den aktiva. Tack. Ajajaj! Ni har en till aktiv nu. Mm. Nu... Ja, kör han rakt fram nu bara. Sen svänger vi vänster. Lunken kommer att behöva heals. Hur mycket heals? Så vanligt med heals. Fast lite till i att jag har mer fail. Mycket vänster. Passa vänster. Jag poppar Guardian nu. Du kommer ha några ads på det. Jag försöker ta bort dem, men de ligger dåligt. Ja, jag kommer inte till dig så du kan fortsätta AOE. Jag pliar nu. Fas 2 snart.
Kom igen, vi tar det här nu. Fan vad glad jag blir då. Droppar något du vill ha då? 2%, 1%. Jag vill bara döda. Då försvinner allting också. Okej, ta botten nu. Han kör bra. BL. Nu, eller vänta. BL. Fort. Guardian. Jag tar botten. Se till när vi gör Rallying Cry också. Tack om du tar. Bara dra den. Han har ingen HP. Nej. Nu åker allt ni har också. Jag har 50% den igång. Så fort den är borta så får du tanta. Se till när du ska tanta. Okej. Okay. Kom igen, vi tar den för första try idag. Jävla nice. Ja, vad fan det var fint. Du kan ta tanta när du känner för. Inte illa. Nice. Crossbow. Och så en healing mech. Det var fan pannor som sabba var den stilen. Fan att den gav agility. En rogue-båge. Ja, men vänta. Men seriöst, den har den. Mastery. Har den du? Men den har crit, alltså den du har är bättre. Jo, men liksom min är expertise hit och den där är mastery. Om jag hade fortsatt bort critten till typ parry.